I det här avsnittet ska jag prata om evolutionen, hur och varför vi får en utveckling av olika arter. Och då ska jag först och främst koncentrera mig på mekanismerna bakom och lite om urval. I grunden är det så att vi är alla olika. Alla individerna i en klass är olika. Alla duvor är lite olika från varandra. Alla måsar, alla ekar, alla tallar. Alla medlemmar i en art är olika. De kan vara större, mindre, ha olika färg, springa lite fortare, vara lite bättre på att överleva när det finns något gift, eller att klättra i träd, eller att flyga. Det finns alltså skillnader mellan individer inom en art. Och det är också så i världen att det kan vara brist på resurser. Allting finns inte i överflöd. Det kanske är ont om boplatser om man är en fågel eller något annat djur som behöver en boplats. Mat och vatten kan ju givetvis vara en bristvara. Många olika saker som det blir brist på. Och sen är det ju så att om en art fortsätter att föröka sig och ingenting hindrar det, då kommer populationen att bara bli större och större. Och förr eller senare så blir det ont om resurser. Med andra ord, det blir konkurrens. Och den här konkurrensen, när alla inte är lika, det innebär att några kommer ju att klara sig bättre. Om vi har då några som är bättre på att springa lite fortare, ja då får de kanske mer mat. Och när det blir ont om resurserna, det är det de som får mer mat. Och de som får mer mat, ja det är de som kan fortplanta sig bättre, skaffa mer avkomma. Och då sprids deras gener vidare. Deras gener, deras arvsanlag blir vanligare i populationen. Populationen, alltså alla andra medlemmar i arten, till slut blir mer och mer lika de som klarade sig bäst. En grej som det här fungerar igenom, det är det naturliga urvalet. Och det kan fungera på i grunden tre olika sätt. Den ena är att vi får mer av en viss egenskap. Det här kan vara att man får ett lite bättre kamouflage. Att en gepard blir snabbare. Eller att en gasell blir snabbare för att undvika geparden. Eller att en val blir större. En stor val har en fördel framför en liten val. Den behöver i och för sig äta mer mat. Men ett problem många valar har, det är att hålla sig varma, att inte bli kalla. Och ju större man är, ju mindre värme förlorar man jämfört med sin storlek. Så att en stor val klarar sig bättre än en liten val, rent allmänt sett. Lite beroende på var och hur den bor. Så någonting som trycker allting hela tiden åt ett håll, som en gepard. Ju snabbare geparden blir, mer gaseller kan den jaga. Ju snabbare gasellerna blir, ju bättre blir de på att undvika geparden. Och båda är inne i en kapplöpning. Vem blir snabbast först? Så det är där. Det nästa alternativet är att man går mot ett optimum. Och mitt favoritexempel där, det är faktiskt människors spädbarn. En nyfödd människa väger ungefär 3,5 till 4,5 kilo nästan hela tiden. Några väger lite mindre, några väger lite mer. Men i grunden så är alla barn ungefär lika stora. Och det kommer sig av att om barnet är litet, då är i och för sig förlossningen enklare. Men det blir mycket svårare för barnet att klara sig. Det är för litet för att kunna hålla sig varmt och så vidare. Så att ett barn får inte bli för litet. Å andra sidan, om ett spädbarn blir för stort, då blir förlossningen mycket tuffare, både för mamman och barnet. Och riskerna för båda parter blir mycket större. Så, vi har ett urval för ett lagom stort spädbarn. Den tredje varianten är att man delar upp sig. Där en art kan gå att man antingen är stor eller liten. Man kanske får två olika färger för att klara sig i två olika miljöer. Fåglar kanske specialiserar sig på att äta frön
eller att äta nötter. Och då kommer de att utveckla sig för att klara sig bättre i de här olika miljöerna, med de här olika födokällorna och så vidare. Så att urvalet gör att vi får förändringar. Och det här kan vi, särskilt i det fallet med den uppdelade förändringen, då kan vi få två arter ur en art. Vi får fler arter och de blir specialister på olika miljöer. Och även det här selektionen mot mer av någonting, mot ett där, där får vi ju mer specialister. Vi får en art som är specialiserad på någonting visst. Och så länge den miljön stämmer, ja, då har vi det läget där de klarar sig bäst.